Ja, hopp. Det gick ju ganska snabbt det där. Var kommer nästa då? Bak i mig. Kommer det några fler? Jo, nu kommer det ju så. Aj, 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 aj. Ja, nu ser jag. Wow. Vad fan. Ja, de ska kolla. Vad det är folk där inne. På en raket dit så jag får dem lite där. Oh yeah. Danne, du har inte kört med huvud på dem där. Ja, nu är man. Och där är en till också. Mm. Jävlar. Då tror det var slut där. Låser de på mig? Och så kommer det en sniper bakifrån den också. Jag sitter också med er. Kör Janne till vänster och så kör du från sidan mot dem. Eller nej, fan jag åker inte med dig, jag åker med någon annan. Ja, jag åker också med den andra. Kommer inte att skjuta någonting, han flyger rakt framåt. Jo. Han flyger jävligt dåligt. Nu fattar han, kanske. Kom igen nu. Lite still. Ah, sväng på skitet då. Åh. Ah, det var lätt att blanda, det ska vara inne.
Ja, det var det folk. Var är han på väg? Han är targetad. Eller på en bra två stycken. Fan, jag rytter ut den. Jaså.